Слушай, я все равно на пицце, да? Во, говори топ, на! Öppna dig! Ska vi gå och hämta en sax då? Vad sa du? Vill du ha låda? Vågar du inte öppna den, Joel? Sofia, en sax. Sofia, är du pigg på te? Ska jag klippa? Det ser ut som en snuskulpe. Vad är detta för någonting? Ska jag inte vara det? Ska jag klippa då? Det går ner där framme. Det ser ut som en snöskoter. Vad tror du det är för något? Det är sånt som man ska åka på. Ja, det är nog sport här ute i stenarna. Okej. Pappa får asfaltera här utan att få det. Det går för sakta. Måste det vara så mycket papper då? Joel får komma på åkhuset. Du får ha haken, den funkar inte, eller hur? Ja då. Jag har till och med kört den. Alltså, den här är ju säkert jättefin. Ja, men han får en skit. Ja. Den är inte ny. Alltså, den är inte ny. Nej. Den är nästan ny. Den är inte mycket kör. Du har ju haft ett halvår var du. Kör du det? Det är Fredrik har suttit här. Han får ju Pringles också. Han drog på gatan. Han halkar bakom. Du är galen. Ja. Backarna går på den här. Det är för kul. Så. Kan Joel... Nej, jag tyckte det var spännande. Är det alla stolar eller? Det är ingen rapp och ingen styr. Nu kan du åka till Mount Everest. Här ligger någonting. Gud, ofta brukar de ju kalla mig fan.